we step out of our solar system into the universe seeking only peace and friendship, to teach if we are called upon, to be taught if we are fortunate. Silema Khemen. Bonjour tout le monde. Assalamu alaikum. Konnichiwa. O genki desu ka? En rikedom av solar finnes där. Var sol pulserar där med allt ett slag. I större solars oerhörda sken. Och allt är klarhet där och dagars dag.